Är du med? Jajamän, dra en runda till. Gärna. Min bror, hans barnskamrat, han hade så svårt att bestämma sig vad hans underlag skulle heta, så hette både Bebop och Rocksteady. Man kan inte döpa en underlag till Bebop. Det hette Bebop och Rocksteady. Jag tror vi ska allmänt dela upp att vi kör en bak och en fram. Så kan man göra. Där tror jag också att vi har mycket tid att spara. Kan jag köra vänster sida då? Det är här. Ja, men du behöver inte dricka det. Du behöver inte dricka det. Du behöver inte dricka det. Men jag vill ha. Du inte dricka det. Gör nytt då. Ja. Ah, snyggt. Det går ju nog alltså, att få dem att spana på vissa ställen också. Så att alla spanar. Men ja, just det. Jag vet inte riktigt om jag gör. Var med på de här jävla enhjulingarna sen. Jajamän. De kommer efter hissarna. Jag är fortfarande fascinerad vad mycket snabbare den här personen är. Ja, den är roligare på grund av det också. Ja, det är högre tempo här. Nu, ta uppe. Så. Här uppe. Hello Dave, and welcome to the stream. Yeah, we both got the two player and one player time. Yeah, we improved our time by 18 minutes, I think. Dave has learned the fast kill on this guy, and I haven't. Ja, det är den vi skulle ha lärt oss också. Ja, det hade ju svarat satans mycket tid. Hade inte varit fel. Okej, nu vill jag gärna. Åh, jag hade han. Göm dig bara. Snabbare än förra gången. 15 sekunder. 15 sekunder. Okej, då försöker vi köra samma, att jag tar vänster sida. Tar ut höger. Nice. De brukar ta sig en jävla tid. Hugg du pizza nu, du kan nästan hoppa upp direkt. Och så röjer jag bara, så tar jag de gubbar här nere. Ja. Ta pizzan, kör vi. Ja, det går smidigare om man delar upp det så här så att man har... Båda har sin position så att säga. Ja. Dave, we had made you a surprise today. Let's see if you can find it. Yeah.
Ja, jag ser att de har tagit bort den här pizza här på skylten, men den står det. Det var ett turtle racing. Finns det inte pizza här i Japan? Typ? Antagligen inte. Borde väl finnas. Hate Bebop. Okej, ska jag hålla mig borta? Jag... Nej, nu är det lika illa på båda två. No. Shit. Oh shit, dude. Alltså vi får så mycket stryk här att det är... Oh my god. Det är bara... Se jag någon gång då. Eva. Motherfucker. Has Dave found the surprise? Ligger vi fortfarande före? 1:11. Alltså en minut? Ja. Oj. Slå inte vanligt på dem, för då skuttar de iväg. Så slå dubbelslag. You have not. Then we have a surprise for you. Ja, de här känns som vi har nu i alla fall taktiken på. Bra att man kan vända så här i luften. Ja, det är enormt för det. Det är ingenting som jag har tänkt. Det gick inte på det japanska. Alltså nej, på det amerikanska menar jag. You have to give him a hint, Elin. Väldigt smidigt det där att vi tar varsin sida. Upp till vänster. Det kändes snabbare än förra gången i alla fall. Hur ligger vi till nu? 1:34.
34. Michael Angelo, han är bara i vägen. Ace Blocks nästa. Akta bil. Ta det bak nu så tar jag fram. Jajamän. Kommer de här. Men alltså. Här är fan svårare att träffa. Ja, de är ett helt... Alla kommer bak med. Det är som att man måste stå på exakt samma höjd, annars träffar man inte. Akta bil. Eller det är inte bil. Jag är Leonardo, den blå. Ja men... Oh my god! Ja, din tur nu att ramla ner. Akta bil. Nu kommer de här jävla snögubbarna igen sen. Först är det snöbollskast, men det är ninja. Hålla lite där bak nu. Bra. Då tar jag bara. Ja, bra. Bara hinner man ta dem lite snabbt så skjuter de inga robotar heller liksom. Snyggt. Håll dig längst upp. Och sen så går du neråt nu. Redan boss. Håll dig liv. Ja. Kör lite defensivt ett tag. Spring is here. Yes, 1.40. 1.40 för det. I don't get mad, I get inspired. I think we both got a lot of improvement to do. I am... Oh my god! My god! Är det du som leder över dig nu eller hur? Yes, I beaten him today, so now... Ja, det är bra.
And I think we bop it by quite some time, actually. But I didn't think was possible. Dum, dum, da, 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 da. Akta bil. Ninja power. Ja, den här skylten kan man... Bil. Akta han. Pang! Aha, där fick ni. Oh, tack. He had me by him, by my balls. Let's see if we can get the... After getting to a corner. Nej, lyckas ju inte för vi dör så jävla mycket. Nej, sparka inte veckan. He's crazy. Oh, ja. 2 minuter. 2 minuter. Då vinner vi fortfarande tid i alla fall. Ja, ja. Behöver vi ta 4 minuter till så har vi world record. Bom. I think this is the best music, almost. Pop, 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 bil! Shit. Ah, jag glömde att säga det. Bilarna kommer för man får inte mycket förvarning för dem. Just det, det var det. Nej, jag hör dig. Tid när man lär sig spawnpunkterna exakt. Ja, men jag tror att man kan trigga dem på olika sätt så att de spanar ja, på... Ja, kanske de. Alltså framför en... Akta bil! Så kommer en motorcykel eller någon sånt här skit sen. Ja. Så varnar jag för motorcyklarna så blir jag själv överkörd. Akta ditt liv nu. Det hade varit underbart om du hade kunnat överleva banan. Okej, jag håller med. Men ganska mycket kvar.
Sen, nej, då är det bara att röja. Då måste jag ju överleva istället. Jajamän. Nu kommer de bakifrån. Och så kommer det tre killar till, tror jag. Jag låter dig ta dem. Okej, försök hålla dig bort. No! Tack. Nej, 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 nej! Bra. Yes, det var bra. Shit. Det hade varit tungt om det gick ner till noll där. Kommer att boomerang killa. Har du klarat Double Dragon i One Player? Nej! Ja, det vore bra om någon av oss har klarat i alla fall innan vi ger oss på Two Player kanske. Men jag vet inte hur svårt det är. Jag har aldrig spelat. Alltså de springer ju igenom det otroligt snabbt, så... Men vi kan testa två player någon gång. Vi kan ju köra en gång själva först och se... vad heter det? Bara testa single player. Så man vet någorlunda vad som kommer liksom. Okej, let's go. What's your meaning, Dave? What are you gonna play? Going crazy with the nunchucks. Bra. Nu kommer de här. Ja, Michelangelo är ju den the crazy one. The crazy dude. Crazy dude. Mm. Var du som fick äkta? Det är 40 000 poäng. Jag tror att det var vid 6000 förra gången. Kör uppe, kör jag nere. Det går mycket bättre om man håller... Vi håller... Nu kommer de här jävla grejerna som trillar ner. Jag tar dem och så tar jag dem här borta. Bra. Ja. Åh, så ser jag inte att den brinner. Mm-hmm.
Bra. Pam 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 pam. Lite längre ner. Du kommer träffa dem där. Bra. Bra, kör vi. Håll ifrån den nu. Dum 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 dum. Nej. Ah. Jag börjar mala då. Vi har ju pizzan kvar där i alla fall. Ja, jag ska försöka ta den. Du kan ta pizzan sen. Ja, ta pizzan. Och så kvinnan i turn igen. Ja. Ja, det är lika bra att köra en. Två och tolv. Har du två och tolv? Nej, ja. Gå lite längre upp. Om du kan. Där tror jag alltid att man får ett extra liv. Gött. De här jävlarna, hoppas vi har lite mer tur med dem idag. Kommer fler, håll... Okej, jag tar vänster sidan. Ja, inte fler nu, jo. Ja, men det är ändå okej. Eller försöka memorera vart fienderna dyker upp så att man kan placera för rätt på en gång. Var du med på när jag säger för att vi ska uppåt? Försök hoppa fram så vi går samtidigt. Upp. Här är det så när man hamnar i... Bara spring. Så... Bra. Ja. Stanna där bak, så går jag framåt. Bra så han.
Det ska helst inte dö här nu. Gå lite framåt. Bra. Åh, ja. Är det någon mer pizza? Ja, det kommer en pizza här borta. Ja, så håller jag med. Men de här jävlarna är så jävla jobbiga. Jag hatar dem, alltså jag kommer mycket om att dö här nu. Jag kan ha knäppt nu, man ska gå diagonal. Nej, är det något? Okej, en till. Bra. Oh, fuck. Var med på att ta pizza nu. Längst fram till vänster, höger menar jag. Nej. Bara låt mig försöka röja. Uppe till höger, sa du. Ja, den kommer... bara akta, håll över från väggen bara, för det kommer gubbar här. Mm. Bra. Nu, spring nu. Ja, fan. Fuck, så också. Syn. Ja, det var då. Ta ett liv. Precis, alltså. Försök hålla dig ifrån då, så kan jag ta mig smällen istället innan jag tar pizzan. Okej, okay, vi börjar. Vi måste hålla oss på samma... Ja, sida. Samma sida, ja. Oh, pizza, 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 fuck sakes. Vi försöker hålla oss här på höger kanten då. Sätter tecknen på väggen betyder Japan's number one. Ja, nej. Japan's best. Ja, det är bra, Fox. Du kan ju inte japanska. Det är Foxen. Good job, Fox. Fox knows. Japan's number one. Är det Leonardo och Michelangelo som är Japans number one? Hur ligger vi till i tid nu? Jag vågar inte titta just på tillfället. 2.50. Gäller bara att ta oss en krang här. Oh.
Ta han längst till vänster. Men det var jäkligt synd att båda dog där innan vi fick pizzan på förra banan. Det där var... Ja, ren jävla ut då. Ta vänster. Det hade kunnat vara... Bra. Hate them. Oh yeah, we cover off in hand. We should have need one life more. That would be great. Men jag tror du får en vid 80,000. Men du har närmare till 40. Eller mest måste vi överleva den här jävla gubben liksom. Det var den där pizzan vi missade på banan innan, så det sög hårt det. Missade precis. Good luck, Junkyard Dave, and hopefully you will get it. Yeah, thank you, Dave. See you later. Att du kan ta pizzan där. Det är mest bara vi ska döda lite gubbar fullt. Hinner vi få... Nej, vi hinner inte få ett liv till. Fuck också, det här kan bli jobbigt alltså. Ja, det är fan. Det var... Det är sådana där små detaljer som avgör så att man kan hålla sig vid liv till pizzan i ett tillfälle. Om vi skulle ta oss till Krang, då är det bara att taktik döda här. Jaja, oja. Tycker jag. Vi kör på det. Men du har ju närmare att ta... Ja, det kan vara på håret att jag tar ett liv till. Men... Okej, varsin sida. Vad får man från en gubbe? Nej, fuck också, vi hinner inte alltså. Det kommer boss. Nej. Hallå? Nej. Nej, det är precis va? Akta dörren nu. Bara håll honom så ska jag försöka. Ja, vi kör en... Bra, du kommer ta han. Kom igen då. Kom igen då, blinka då, din fuckare. Nu har vi. Bra. Ja, nu är det bara att dö på en gång. Vi tappade tid där till och med. Och så får du ett extra liv såklart ju. Åh, piss. Tappade vi tid här? Mm. Men vi är fortfarande före. Ja, 2,5 minut. Okej. Okay. Det jobbiga är ju att det kan ju gå faktiskt. Alltså du har ju, vi har faktiskt 3 liv ju. Ja, jag har ju bara 0. Eller du har bara 0. Men vi, ska vi köra eller du? Ska vi köra? Försöker. Fast vi måste in, få in en till kant. Du måste in till kant. Det. Nej, fan att de inte ska se ändå. Är vi då?
fuck, tiden rinner alltså. Ska vi köra sen att en och en attackerar? Ja. Med specialattacker, eller hur ska vi köra? Ja, vi gör det. Men det här, alltså det här försvinner ju tid så in i helvete. Ja, det är jäkligt dålig timing att jag fick ett extra liv där precis innan Crank. Inte kanten. Ja, ja. Och så bara, när jag börjar slå han så han kommer och så bara gömmer jag. Kör en och en då. Alltså man brukar få in mer än en träff, det är det jag tycker är... Ska jag ta över en stund? Nej, stå på ena inne i väggen. Här vet jag. Bra. Fick du till extra liv dessutom. Swedish fish. Ja, nu kör vi. Åh. Nej, håll undan. Ja, nu kan du köra. Kom hit, mister. Jag försöker bara stå emellan så att du inte får stryk. Du får inte döda livet nu, du vet om. För att då gäller det inte antagligen. Du har ett... Nej, jag tänkte mest bara så att han tänker på det innan... Men vi har ett extra liv till också. Ja, just det, för du kan snua mig, ja. Det stämmer. Nej, nu har vi inte det längre. Nej, men nu har vi en snart här. Ja. 2,50 bättre nästan. 2,50. Så det är halvvägs mot 41. Nej, bra, då är vi nästan, ja, vi är halvvägs. Yes. Ja, men det är skaplig förbättring på en dag ändå.